Välkomna tillbaka till Stugan och Unibets Champions League-magasin. David Neves, David Neves är ensam med mig idag. Och vi kommer att gå igenom onsdagens matcher. Idag är det tisdag. Och missa inte streamen, börjar 18.20 på Twitch. Vad säger vi? Ska vi ta lite bara snabbt lite odds-rörelser på tisdagens matcher här? Adam är inte med, så vi kan såga hans Porto-spel lite, eller? Ja, det kan vi göra med gott samvete. Det har gått upp en kvartsboll, så att nej, men så är det. Nej, men det, vi är väl ganska rätt ute, skulle jag säga. Det har droppat ganska intensivt på övern i Sporting Frankfurt. Kvartsboll ner. Den är bra. Ajax är samma odds. Ingenting där än så länge. Undern i Marseille, Tottenham har gått ner ganska rejält faktiskt, eller några punkter i alla fall. Och sen så har tyvärr Liverpool gått upp. Där hade du ett citat från Klopp där han pratade om bästa elvan och så vidare, men jag gjorde bort mig lite, kan man säga, så för att jag sa att jag kommer inte spela någonting i Liverpool, för att jag kommer avvakta lineups. Men sen så går ju Klopp ut och fintar mig, såklart. Jag kom på det ungefär 10 minuter efter jag spelat till 1,86, 1,87 någonting. När jag läste något citat som han sa, att vi kommer spela bra lag och vi kommer försöka vinna den här matchen. Då blev jag lite för ivrig och spelade Liverpool. Men nu är jag lite skraj där. Jag är lite skraj för det här spelet. Jag fick lite ont i magen, ja. Sen har även pulsen gått ner lite mer än kvartsboll faktiskt. Plus 1,75 där. Det är ju plus 1,5, nästan jämna odds. Men den gillade vi också. Ja. Den spelade inte jag som en idiot, men det borde jag verkligen gjort. Ja, den spelade jag. Ja, det gjorde jag. Ja. Faktiskt lite mer också för trades skull. Tänkte sälja av lite grann. Så att den, där sitter man bra. Jag glömde bort den sen. Det är klassiskt. Ja, men det är klassiken, vi snackade om den och sen så bara glömmer man bort den. Det gick ner rätt så snabbt då, efter inspelningen också, här för mig. Eller man hade väl tid i alla fall. Men ja, så är det. Ibland kan så, vi summera, man kan spela alla spel. Summera en intensiv Champions League-höst som går i mål nu då. Det har ju varit hela schemat komprimerat på under 2 månader. Ja, men det är ju det har varit matcher hela tiden, känns det som, verkligen. Ja. Så att det kul. Men annorlunda. Precis, och det är sista magasinet då för hösten. Och sen så är vi tillbaka till våren med slutspelet vad gäller streamar och Champions League. Sen kommer vi att köra, det vet en del om, alla vet inte om det, men vi kommer att börja med alla VM-grupper i magasinform. Och sen så kommer vi streama varje speldag under VM tillsammans med Unibet och försöka slakta VM. Så det har vi någonting att se fram emot. Så att ni kommer inte att slinka de här magasinen, poppa upp i era flöden helt enkelt. Och vill ni inte kolla på VM så gör inte det. Men vi kommer att köra både magasin inför då, och sen så är det streamar som gäller. Det kommer att vara fullt fräs, och förhoppningsvis så ska vi slakta det här fucking Qatar-slasket. Så vi kör igång onsdagens match. Vi kör. Real Madrid mot Celtic. Här måste då Real Madrid vinna för att vara garanterade gruppsegern. Och vi pratade ganska mycket om Celtic som ett lag som spelar fotboll i en halvlek och inte orkar i 2 halvlekar. Jag tror att marknaden känner samma sak som vi känner. Att det är såklart Real Madrid är stora favorit, och ska de vara ändå, de ändå är motiverade för att vinna gruppen, vilket är väldigt viktigt. De är ju såklart beroende på vad som händer i andra matchen. Skulle det vara så att Shakhtar leder mot Leipzig, ja, då behöver ju inte Real Madrid vinna, men jag tror inte man vill förlita sig på Shakhtar, utan man stänger av den matchen och kör sitt race. Så dåliga som Celtic har varit i andra halvlek i flera matcher, ska det vara en one-way traffic. Sen är det klart, pallar man åt sig? Nej, det är väl lite tveksamt kanske. Real Madrid är ju rejält pressade här. Minus 2-lina och grejer. Du hade någon tidigare minus 1,5 också. Så att det, ja, när oddsen kom ut gjorde jag, men man får inte in så mycket då. Men jag sitter lugn med den och orkar inte fylla på. Det finns ju såklart lite underskattningsrisk hos Real Madrid. De kan säkert rotera någon gubbe. De tycker att de ska vinna mot Celtic ändå. Liksom. Så att jag tror inte det blir årets match från Real Madrids sida. Men jag tror att de tar en komfortabel seger, men svårt att ta betalt på det. Mm.
Jag spekulerar lite om faktiskt överspelar den här matchen. Lite småsugen på det. Tror att det blir åka av. Men sen så går man in och kollar på oddsen. 3,5 lina. Inte kanske den mysigaste linan när man ska spela, när man tänker över. Men det, för då är marknaden med på att det kommer bli mål. Men å andra sidan så är det faktiskt ganska fint odds här på Unibet på över 3,5 just. Det är 2,02 då när marknaden är på 1,95. Så jag kommer ändå ta en liten slant på över 3,5 mål. Det blir mitt spel. Det sa ju jag att du inte gillar de här djupa överlinjerna att spela över. Och så Nej. Är du där och tafsar ändå. Ja, ja, visst. Mm. Nej, men det är klart, sticker du ut så mycket som kanske man måste ta. Jag kan se Real Madrid kontrollera den här matchen ganska komfortabelt och inte ösa på det, för det är väl det som kanske lite grann skaver. 2-0 i 70-onde, då kan det bli lite bollrullning och lite gubbar som kommer in i känslan. Mm. Precis. Men jag tycker att de här jävla Celtic-matcherna, de är... Ja, urballade va? Mm, tycker ändå det liksom. Sen ska vi se här då, det har varit en match som har gått över 3,5 i deras matcher, så att det är inte så där liksom, men målchansmässigt så har det väl varit lite värre liksom, så att bollarna får sitta i den här matchen och ja, Real kommer att köra på i alla fall. Ja. Ett tag. Och i andra halvlek vet vi att de ändå faller ihop, så att kör de en halvlek Real och sen så faller Celtic ihop i andra halvlek, så får vi väl kan väl sitta det här spelet då. Vi går till Shakhtar mot Leipzig. Mm. Underliggande stats är ju en tung del när man spelar på fotboll, expected goals och allt vad det är, och där har det varit givet att gå emot Shakhtar i många matcher. Det har också kommit mycket pengar emot dem, men vi känner väl lite grann att den underliggande statistiken, jag ska inte säga att den ljuger, men den förklarar inte hela bilden av att Shakhtar ska vara så dåliga som statsen säger. Nej, visst. Jag håller verkligen med där att det är lite väl statistiken är lite väl skruvad där. De spelar en fysisk fotboll, de orkar springa. Det känns nästan som att man blir lite underskattad i vissa matcher utav motståndet, för att ja, de har kanske inte samma kvaliteter helt som de andra lagen, och de har ju haft ja, men det här med kriget och hela grejen och spelar bortfall och den biten, men fysiskt starka, lite smyg underskattade, och på planen har det ändå sett organiserade och hela den biten, så ja, men de har gjort ett par helt okej matcher liksom, det tycker jag, och till skillnad mot Celtic så har de orkat göra bra andra halvlekar. Mm. Det känns som att de är kanske det laget i årets Champions League som presterar närmast sitt max i varje match. Ja. Det känns som att varje match gäller väldigt mycket av olika anledningar. Nu har de ju såklart haft att spela för varje match också, eftersom de tog en tidig seger och därmed har haft häng på minst Europa League hela vägen. Liksom. Så att det känns som att man får nära max även imorgon. Nu spelar de hemma i Polen, som vi har pratat om några gånger, i Warszawa. Mm. Jag vet inte, tycker det här är svårt. De vann ju 4-1 på bortaplan. Det hade de ju tur såklart. Det var ju inte en 4-1-match, men nej. Jag skulle vilja säga, med det sagt, så är det nog lite högt odds på Leipzig kanske. Med tanke på en neutral plan. Det vill vara lika mycket tyskar där, om inte fler kanske. Väldigt mycket tyskar. Det är ju nära. Det är nästan bussresavstånd, höftar jag med, mellan Leipzig och Warszawa. Ja. Jag drar till med att det är 40 mil, kan det vara det? Ja, men då jag blir nästan sugen nu på Leipzig på lite grejer här. Och sen är det ju just att de måste väl vinna Shakhtar för att gå om Leipzig. Nu kommer de ju få Europa League-plats såklart, men vinner de så går de om Leipzig. De har ju dubbla segrar då. Men båda kommer stå på 9 poäng. Men att om man jämför odds lite då, till exempel med vad Leipzig har stått, de står väl under 2 gånger mot Celtic på bortaplan. Nu droppar det precis faktiskt på Unibet, det var 1,66, och det är väl Live-lyssningen.
Live-lyssningen, precis. Men det är fortfarande kvar att vi kommer att gå upp lite där. Får man runt 1.66-1.67, då tror jag att det är faktiskt ganska bra spel på live. Så jag då, jag måste säga det. Jag tror att det kan vara riktigt bra. Vi ska säga det att det är, för det första är det 70 mil. Och det tar 7 timmar att köra bil. Men det kommer nog vara många tyskar ändå. De är nog vana att åka buss. Det har droppat intensivt, har det gjort sin åtsläpp på Leipzig. Mm. Har gjort det, ja. Så att det finns en risk att tänka sluta tillbaks. Ja, men risken är bra att ha eftersom det här, då väntar vi lite. Så får man uppåt 1.70 eller någonting där, då hade jag ju klippt den faktiskt. Det hade jag gjort. Men med det sagt så har det kommit jättemycket pengar mot Leipzig, eller Donetsk i varje match i princip, så det kanske gör det i det igen. Så det kanske är så att det, folk, att pengarna är rätt ute, de tidiga pengarna är rätt ute den här gången. Ja, vi får se. Mm. Vi går till Chelsea mot Zagreb. Här hade vi lite dubbla tankar om den här matchen. Vi tror väl att Chelsea kommer att rotera allt till att börja med. Ja, men så är det. Chelsea har ju Arsenal i helgen och har redan vunnit gruppen. Och det är så här, alltså varje idé går att underbygga här. Jag var lite inne på under först. Jag tyckte att det är match som kunde bli avslagen. Vi vet att Zagreb måste vinna för att nå Europa League. Men de kan ju inte gå ut och liksom anfalla till höger och vänster, för då kommer de bli straffade. Och även om de måste göra mål så är det rätt bra om de undviker att släppa in mål, för att liksom det där målet de gör ska kunna betyda någonting. Potter, det har varit lite slaskigt försvarsspel i Chelsea, så det kanske finns en tanke att liksom tajta upp det. Det var ju väldigt slaskigt här mot Brighton i helgen, där de var riktigt dåliga, Chelsea. Och jag hade en tanke kanske om att Chelsea kontrollerar matchbilden, roterar friskt och liksom inte riktigt får in den. Men du hade faktiskt ett bra motargument där som gör att jag vet inte, jag har svårt att ta ställning. Ja, men till att börja med så det här motståndet i kroaterna. De stod alltså, Chelsea stod ju i efter en, nu har vi kanske värderat upp kroaterna lite liksom, men de stod ju under 1.30 på bortaplan efter en kvart liksom. Och nu kommer Chelsea att, jag tror att Potter kommer rotera allt. Jag tycker att det måste vara jättefel att göra någonting annat, med tanke på att det är ett gäng med gubbar som vill spela, såklart. Jag menar Arsenal i helgen, de kan ta det på förlora i ligan. Och de har ju varit slitna, Chelsea, det är inget snack om saken. Alltså, de har ju haft en hel del skadeproblem på viktiga spelare. Och sen så har det faktiskt sett ganska dåligt ut de sista matcherna. Så att en mellanmatch här med lite vila, lite teambuilding och så vidare. Och sen att reserverna får komma in och försöka göra ett avtryck, komma in i startelvan och så vidare och så vidare. Och vad betyder det liksom? Jo, det kan betyda att ena är ju att ja, men det är ett lag som inte är helt 100% ihopspelat. Det kanske kan se lite stabbigt ut. Det brukar kunna göra det, sådana matcher. Även om det är bra spelare som spelar, det är relativt bra spelare. Man tänker att ja, men här, nu ser det okej ut. Det är vissa så här FA Cup-matcher, Liga Cup-matcher som brukar vara sådär. Ja, men det borde ändå vara, se bra ut, men det kan se för jäkligt ut liksom. Så det är ju ett case för under, men samtidigt så vill case för över då helt enkelt att spelarna vill verkligen göra ett avtryck. Så de springa, om man vet att man inte vill spela till helgen, ska inte gubbarna bara gå in och försöka kriga sig till en startplats liksom. Och bara köra över det här laget under 90 minuter. Vi såg ju även hur Milan gjorde mot dem på liknande sätt. Det var ju ganska klar vinst där. Så att jag är inte helt säker på den undern, utan jag tänker att de borde vilja spela 90 minuter och göra ett avtryck liksom. Men det är inte helt säkert heller, så jag tycker det är jättesvårt. Matchbildspel också kanske. En grej som kanske talar lite för under, nu låter det här lite kontraproduktivt, det är med Chelsea saknar en hel del breddspelare bakåt. Alltså Fofana, Koulibaly och Reece James. Det är många av de här som har varit out ett tag, och då N'Golo Kanté som har varit borta länge. Det är ju i defensiva pjäser hela bunten, även om Reece James är offensiv ytterback. Men det gör ju att de kanske måste ställa de här Silva och gänget, vad heter han, Cucurella, från start, för att det är för stort gap ner till de andra som är liksom bakom andra gänget, så att säga. Att det kanske blir en ordinarie uppställning bakåt, eller hyfsat ordinarie, bara fall med det där gänget. Kanske Loftus Cheek på mitten, jag vet inte. Så att, det känns som att man kan vrida och vända på den här matchen åt båda håll. Mm. Och hitta
båda sidorna är bra, det gäller väl rätt. Ja. Ja, men lite så. Alltså, det här är ju väldigt intressant att se Chelseas startar. Man har ju, hur många spelare har man i Champions League-truppen? Det går ju inte att slänga in på samma sätt som man kan göra i FA-cupen när man bara slänger in 11 gubbar på kul liksom, som nej. Så det är ju det som är ett något slags problem också. Man har mycket skador, då blir det ändå ordinarie spelare i slutändan. Ja, det gynnar ju undan ju. Det gynnar ju absolut undan att de kan ju inte ha, de har ju exakt, det är en jättepoäng det du säger här nu. Det blir ju inte någon okänd 18-åring. Nej. Precis. Jag måste googla det. Chelsea Champions League squad, vänta lite. Ja, vi kan köpa på så länge. Vi kör på så länge, så går vi tillbaka till det. Men du är lite inne på under och jag bara ser någon liten fara i det liksom med att vissa vill visa upp sig. Men absolut, och så just att det är så oerhört svagt motstånd i Zagreb. Jag tycker att de är svaga, även om de faktiskt har gjort ett överraskande bra Champions League. Maccabi Haifa, Benfica. Alltså jag bara säger här kort, Chelseas backuppställning, det finns ju inga reserver där. Det är ju rutinerade gubbar hela vägen i Champions League-truppen. Och på mitten är det ju ingen som för mig är okänt. Det skulle vara han, Zakaria, Dennis Zakaria, så kanske Conor Gallagher. Ja, nej, spännande det där faktiskt. Mm. Ja, men de kommer spela så att de kommer spela den där elvan som inte kommer spela helgen, kan man säga, liksom, så mycket som möjligt, så mycket som det är möjligt, men det kommer ändå bli fem sex startspelare liksom. Ja, så är det. Så att, ja, men du kan ha poäng. Det tycker jag gynnar undan faktiskt. Ja, absolut. Mm. Ja, vi fortsätter. Vad sa du? Maccabi här för Benfica. Mot, Benfica. Han spelar med för gruppsegern, Benfica, och Maccabi Haifa spelar faktiskt för en Europa League-plats. Så det är två lag som är högmotiverade. Dessutom är det så att jag vet inte hur stor roll det spelar för ett enskilt lag, men vi pratade lite grann om Ajax igår. Att de är fullt motiverade av flera anledningar, men det är också så att Portugal och Holland ligger i en sån här confident poängskamp om att få två lag direkt kvalificerade om två år. Ajax har ju ett superår mitt i allting som gör att de helt plötsligt har kommit upp till Portugals nivå. De har varit långt efter alla år. De kommer snart att ramla tillbaka igen när det här superåret försvinner. Men jag tror att det är faktiskt en liten morot utöver att Portugal, eller att Benfica vill vinna gruppen, att de portugiska lagen känner att det där är viktigt för dem såklart. Champions League-spel, det är ju där flödar in rätt mycket deg för klubbar på den här hatthyllan. Det gäller även de holländska. Maccabi Haifa, ja, de, vad ska vi säga, lite bättre. Ja, vad är de kanske sämst i Champions League i början av turneringen, men de har varit bättre än så, framförallt hemma mot Juve var de bra. Är ju sjukt naiva bara i försvarsspelet. Framförallt på bortaplan mot PSG senast var det ett skämt. Och de är även borta mot Juve. Ja, men det är helt otroligt. Jag vet inte om de gör ens. Nej. Vi ska, ja, nej, jag tycker det här är svårt. Det är lite sådär, vad heter det, signifikativt för lag som är bäst i sin egen liga. Och ligan är. De kanske har en... De har inte det här försvarsspelet i sig riktigt, där de är inte vana med att möta så bra lag som kan utnyttja de här, så det kan vara ungefär lika bra lag som är bäst i sin egen liga mot ett lag som är fjärde bäst i någon annan liga ungefär. Det kan vara en liknande nivå, eller klart att det är sällan som ett fjärde, att engelska fjärde laget är väl bättre ofta, men ändå, alltså det är lite skillnaden är att de har ett ofta ett jävligt bra anfall liksom, eller de har bra struktur i anfallet, men att de tappar det där, för de möter inget lag som kan utnyttja svagheterna i försvaret eller naiva pressar eller så vidare och så vidare. Och det här är ju typiskt med Haifa, att de bara kör. Det finns liksom inga det finns ingen struktur där i att de möter ett lag som kan utnyttja ytor liksom. Men det är ju pressade åt på övern, svårt att liksom hitta den, tycker 3,0 jag. Lina är det, va? Precis. Ja, jag kan räkna med att båda två kommer köra bästa laget. Det finns ju ingenting som heter rotation här. Nej. Benfica saknar ju en viktig mittfältare, Enzo Fernandes, en sån här halvmiljardsgubbe som kommer gå efter säsongen typ. Han har väl varit viktig, men det finns väl anständiga ersättare, så jag tror inte det är någon supergrej ändå. Nej, ja, jag tycker det är svårt här. Jag... Det finns ju just ett par case för övern då, men ja, det. Och det ena är att det är just det att bägge lagen måste vinna för att vinna gruppen. Bara den grejen är ju ganska, eller vinna gruppen slash komma till Europa League. Precis. Nej, men det är väl det i så fall. Ja.
Det kom, ett lag kommer vilja anfalla oavsett vad som händer i matchen, så är det. Nu är det inte riktigt sant det jag sa, för att skulle PSG leda med 3-0 borta mot Juve så räcker det ju faktiskt med kryss för Maccabi då. Och Benfica är körda. Fast är de det? Det är de väl inte, om vi skulle vilja med 5-0. Vad är målskillnaden? Nej, men det är 1-1 på båda hållen nu. Ja, det stämmer, ja. Det stämmer, så att, men de, nu vann ju PSG med 7-2 mot Maccabi Haifa senast. Den blev ju lite avgörande i målskillnadssynpunkt. Mm. Nej, men precis. Alltså, de får ha 4 mål upp och skulle det stå 2-3-0 då kan det bli problem liksom i ja, då blir det ju såklart. Skulle PSG, ja, men exakt. De vinner ju inte med 6-0 på beställning. Det händer ju inte. Nej, så den här matchen kan ju faktiskt dö på ett sätt i mitten av matchen. Det är ganska intressant det där att man kan nog göra väldigt bra. Är man snabb liksom och tänker det, så just halvtidsspel och allt vad det kan vara, så kan det ju faktiskt komma ut helt andra inställningar i halvtid. Skulle det vara så att om exempelvis då PSG leder med 2-0, 3-0 i halvtid och den här matchen kommer ut, det kan ju komma ut nästan så att de skakar hand och spelar kryss liksom. Nu går vi vidare här, ni får gå vidare. Det går under rakt ut liksom. Jag tror inte det gör det för mina lag. Jag tror Benfica är för korta på den här konfidensen. Och det är rätt mycket pengar om de vinner, det är för båda lagen, så att, men alltså, ja, då ska den info nå ut till alla spelare i andra halvlek. Oj, PSG leder med 2-0. Vi tar det lugnt. Nej. Utan nej, man tror att man överskattar det där ibland. Liksom. Ja. Man tänker själv liksom på någon slags strategiskt korrekt spel. Ungefär som man sitter på ett pokerbord. Vilket inte funkar på en fotbollsplan. Det är liksom 11 gubbar. 11 gubbar. Coacher, ja. Det är individuella... ja, men det funkar inte riktigt så. Och ibland så är man förvånad över lag. Ibland kan det vara ett lag som måste vinna. De måste göra ett mål. Eller de måste, för att få en, liksom, en sannolikhet för att gå vidare på nästa match som är oerhört mycket högre till exempel. Men det når liksom inte ut sista kvartet, sista 20 minuter. Utan de försöker spela för en poäng. När det liksom är 3 gånger stor chans och gå vidare i en grupp om de skulle vinna eller vad som helst, och det spelar egentligen ingen roll om man får kryss eller förlorar liksom. Så att ibland kan man bli helt chockad av hur dåliga strategiskt är, men det är svårt, gissar jag på, att få ut det där på planen liksom. Ja, det är svårt, och så det vi ska veta här, att det här är två klubbar, visserligen det scheman i ligan för dem också, men liksom man jämför med Chelsea då, som Arsenal i helgen, men Fika har alltså Estoril på bortaplan, sen har de cup match i veckan efter det. Och menar, det är ju inte matcher som kräver samma intensitet som de andra, typ Premier League-lagen och vissa annat. Det måste ligga liksom, måste fightas och vara topp 4 nå Champions League nästa gång. Men Fika och leder ligger ganska klart, de har råd att spela matcherna på ett annat sätt på hemmaplan. Det gäller för den Haifa också. Så jag tror vi kan räkna med full gas här. Kanske är Öron som är grejen ändå. Ja, men jag är lite småsugen på det. Jag tycker inte det var så tuff lina ändå liksom. Nej, nej. Med 3 lina. Jag har droppat lite grann, men nej, kanske är bra. De har ju grym power Benfica. Rafa Silva har varit hur bra som helst. Han kunde gjort 4 mål senast mot Juve. Och, de har jättefin offensivt. Är de. Ska se här vad 3 linan ligger på. Den ligger på... Oj, avslut kommer vi in på här. Vi ska in på Asian Lines. Den är långt ner nu för tiden. Gillar vi inte. 3 linan precis. Ungefär som marknaden ligger den på. Så att, ja, men varför inte? Varför inte? Fundera på den lite till. Jag är inte helt övertygad heller. Men 3 linan är ändå tufft. Men, är de mest slaskiga bakåt, Haifa? Det är då fruktansvärt slaskiga. Ja. FCK mot Borussia Dortmund. Ja, det är ju svårt här, va? Jag vet inte, det är väl Dortmund är ju klar 2 i gruppen. Hela gruppen är klar. Alla placeringar är klara i den här gruppen. FCK har inte gjort mål. Jag vet inte, det kanske skulle vara en undervariant då, att FCK vill ändå försöka ha någon form av heder. Jag tror att de kommer gå in och försöka göra en bra match. Det är ändå Champions League fortsatt för dem och det är fortfarande stora matcher. Har inte Dortmund haft lite problem med målskyttet, eller gissar jag bara? Jag har för mig att det har varit lite kallt framåt för dem. Framförallt eftersom deras mainman framåt som skulle ersätta Haaland, Sebastian Haller, förra årets Champions League-gruppspelsskyttekung, fick ju testikelcancer, är på väg tillbaka men har inte spelat alls. Mm.
Precis. Jag tänker väl att just det där med danska laget på parken, de gjorde faktiskt en jättebra insats mot City där. Nu var City inte påslagna ordentligt. Nej, det var ju rött kort och sen var det ju rött kort tid, men även innan röda kortet, nu låter det som att de gjorde faktiskt ett typ regelrätt mål. City. Var det var någon hans innan, va? Ja, det var Mare som spelar ner den till var det Rodri eller var det som sköt, jag kommer inte ihåg någon längre. Och sen så missade de en straff också. Det var det Mare som missade straffen, var det inte det? Ja, det var det. Han kan inte slå stort. Han missade straff hela tiden. Han får sluta slå straffarna. Ja, verkligen. Precis. Så att jag tänker väl att just på parken, de är sjukt peppade för den här matchen. Liksom. Det är sista Champions League-matchen. De går ut och är all in. Och Dortmund har inte mycket att spela för. De har ändå tufft spelschema. Så att jag förstår att oddsen är rätt höga på tyskarna här. Jag förstår det, men samtidigt är de rätt höga, är de inte det också? Nej, jag måste spela under här. Alltså, Dortmund saknar ändå Rafael Guerreiro, säkert saknat ett tag, men han är offensiv ytterback. Marco Reus är out, Meunier, han är ju ytterback, förmodligen ett out ett tag också. Mm. Men totalt sett, danskarna 0 gjorda mål i Champions League, vill komma därifrån med någon form av heder. Tyskarna kommer inte göra en maxinsats. Det här är under, så det skriker om det. Fick jättefeeling helt plötsligt. Mm. Det är ändå klar överfavorit. Du alltså kan spela under 3, finns nästan inte 1,80. Det måste jag ta. Mm. Snyggt. Under 3. Liten dålig nyhet för er som ska spela just på Unibet här, är att över är väldigt högt, väldigt, väldigt högt på Unibet. Men det kommer ju, som vi säger, det fluktuerar det där. Så hitta ett bra läge, och det vi gillar under, hitta ett bra läge helt enkelt. Det går upp och ner under oddsen. Så att hitta ett bra läge, jämför oddsen, världsmarknad, allt vad vi brukar snacka om, och hitta ett underspel om ni gillar det. Mm. Så går vi till här har vi då Juve PSG. Juves skadelista är fortsatt väldigt lång, och som vi sa, de har Europa League-platsen att spela för, och lite heder får man väl ändå säga. PSG, ja, jag ser ju inte franska ligan, det kan jag erkänna, men det känns som att det trummas på rätt bra i ligan. Man läser ju matchrapporter varje vecka om Messi, Neymar och Mbappé. Tycker ändå att de inte har samma förmåga att dominera i Champions League som de har haft i ligan. När det har behövts i de här matcherna mot Benfica framförallt, så har det inte varit så mycket skapat från den trions sida, även om Messi missade hemmamatchen där. Neymar out i det här mötet. Det är ju lite kostsamt, och de spelar ju då för gruppsegern PSG, så att de lär vara påkopplade. Mm. Ja, precis. Och Juve spelar ju för Europa League. Vilket ändå är viktigt. Även om de kanske förväntas att gå vidare ur gruppen, så är det viktigt att få spela Europa League och kanske få lite ära och stolthet tillbaka under våren i en lättare cup. Ja, och i Juve är det ju väldigt många spelare som kommer att hamna på bänken här nu under våren annars. Alltså när Pogba, Di Maria och de här är tillbaks. Mm. Och i Italien har man ju bara Coppa Italia, man har ju inte den här extra kuppen, vilket gör att det blir rätt tunt med matcher helt plötsligt. Mm. Lär ju vara intressant för dem att spela i Europa League, annars kommer det bli många, många bänkminuter för många spelare som kanske har chansen nu. Så att det vore konstigt om Juve inte gick in och fattade vikten av den här matchen. Nej, och samma sak här. Skulle det vara så att det står 3-0 till Benfica här, då är Juventus vidare. Mm. Vad som än händer. Ändå, ja. Men så att det också lite får vi se. Det kan spelas av andra halvlek här. Spelas av. Då kanske liksom Juve slappnar av lite. Vill de stoppa PSG från att vinna gruppen? Vet ej liksom vad som kommer hända där. Men jag tycker du har en väldigt poäng i att i Champions här PSG, jag vet inte om de inte tycker det är kul att bli lite smutsiga liksom. Det är Verratti som gillar att bli smutsig. Sen är det lite så här. Jag vet inte. Nej, men det funkar ju inte mellan Messi eller mellan Neymar och Mbappé. Det vet ju alla om. Och sen så funkar det väl tillräckligt bra i ligan mot de lagen man möter där. Och menar, nu är ju Benfica, årets upplag av Benfica, ett bra lag.
Och där har de liksom inte glänst. Tänk då när det är ett pinhål upp när de får möta Real Madrid eller City. Jag menar, det här ska ju vara, det är en Harlem Globetrotters trio som då kommer förmodligen bli helt avklädda. Det är så sjukt för att PSG, de är så nära och var så fruktansvärt bra. Och de är ju där på ett sätt. Men just det här, det är någonting som fattas. Om det är det här med lagspelet, om det är det här med att, liksom, att man verkligen springer för varandra, man verkligen drar den här passningen på rätt sätt, man vet, man bara känner, jag vet inte om det är där, men det känns lite som det där det saknas kanske. Men skulle man få det, då kan ju vad som helst hända det här laget. Alltså det kan vara total dominans i Champions League och vara uppe på nivån, samma nivå som City och Bayern och så vidare då. Men inte riktigt där än bara liksom. Det är klart att jag förstår att man inte gillar PSG. Jag förstår att man inte gillar laget och Qatar och hela den biten. Samtidigt vill man se, man vill ju se de här spelarna spela på högsta nivån. Den fotbollen, jag är så sucker för att se bra fotboll. Så även om man kan avsky liksom vad många gör, och många vill se PSG misslyckas, och det har jag stor förståelse för. Så när man ser glimtar utav dem i enskilda matcher utav den fotbollen som de skulle kunna spela, så njuter man ändå liksom. Och har ett lag som konkurrerar med City, konkurrerar med Bayern, gör sådana matcher och bara liksom slaktar dem i någon enskild match eller vad som helst. Jag skulle vilja se det, och vi får se hur det blir i slutspelet och så vidare. Men inga jättespelidéer då kanske, eller? Nej, jag läste någonstans Ramos. De har aldrig torskat med Ramos på plan, tror jag, på PSG. Nej, det är en bra gubbe som behövs. Där har vi en gubbe som offrar liv och läm för att vinna matcher. Och har en lite vinnarkultur i sig, kan man säga så? Ja, det får man säga. Det får man ge honom. Finns det någon enskild spelare som har vunnit mer, liksom? Det är inte så jävla många. Det är två VM och så vidare. Eller två EM och ett VM och så vidare. Ja, och vi har vunnit Champions League 4 gånger, va? Ja, Champions League. Och ligan, exakt. Om man räknar bort inhemska ligatitlar, vilket kanske liksom man... Där tappar han lite, för då möter han ju decenniens bästa lag i Barcelona lite för mycket. Så jag tror bara det blev han var med på 00-talet också. Han var med redan där ju. Det blev nog de där 3-4 stycken utan att veta exakt. Ja. Men vunnit mycket. Det kan det helt utantill liksom. Inte jättemånga som har mer vinnarkultur i sig än som gubbe, så att han kan behövas verkligen i PSG. Det där med inhemska titlar, nu, precis som du säger. Fem inhemska titlar i Spanien bara. Och så en då i Ligue 1. Ja, nej, men precis. Så sex, men det där är ju sådär liksom, för att har man spelat i PSG under lång, lång tid, då har man rätt många. Och har man spelat i vissa lag som dominerar helt, så bunkras de där upp. Så jag bort ifrån det och ta de här riktigt stora. Men där har han en jävla massa också. Gött. Ja, jag ska fundera på den här matchen ännu mer. Men Juve har ju stora problem. Och frågan om inte liksom ändå PSG kan utnyttja det här och vinna den där matchen. Vad sa du om överunder? Nej, jag hade inget överunder här. Nej. Vi skippar det rakt ut och går på City Sevilla. Där har jag Bengan bombat. Sevilla! Vad händer? Ja, vi bombar båda två här nu. Vi kom fram till det när vi började spela in att både Sevilla och under känns ju snorbra här alltså. City, ja, de är ju ett tätt matchande. Har väl också tappat några procent i slagstyrka, i känslan mot vad det var där i september när Haaland gjorde 2-3 mål per match. Nu har han då blivit lite skadad. Kommer vi inte nu, kopplades David ut här lite, så kör den här matchen själv. Jag får all ära om spelet sitter. Om det missar så kommer David få all... Jag är tillbaka. Ja, det är tillbaka. Perfekt. Jag sa precis att eftersom du försvann här så tar jag all ära om spelet sitter, men om det missar så skyller jag på dig. Ja, men det är helt rätt. Ja. Nej, men Haaland kommer inte spela. Han har ju varit out här nu och de har redan börjat gruppen City. Det finns ingen anledning att bruka honom här och City är ju rätt tacksamma när de inte behöver vinna, för att de rullar boll och motståndarna tittar på. Skapas inte jättemycket.
Så att jag tycker att man med gott samvete kan spela. Jag tycker undern är bäst, men jag tycker även att Sevilla-sidan är bra. Den har ju droppat här lite nu, men under 3,25 till två gånger finns. Och Sevilla, vad spelar du? Minus 2, Unibet hade 1,85, va? Mm. Jag menar, City, de har haft två matcher nu på raken i Champions League som har slutat 0-0. Hur sjukt är inte det i, när City spelar fotboll? Men överlag så har de haft, om det är fem eller sex raka matcher som har varit under 3 expected goals totalt sett. Och det är inte vanligt för City, utan det är extremt ovanligt. Och det här är en sån match också där de allting är klart, och de kommer att rotera en hel del också. Och Sevilla vill väl inte bli förnedrade, så de kommer ju bara försöka spela den här matchen en solid match. Jag spelar faktiskt plus 2 till 1,85. Var det så? Det var fint odds där på Unibet, så att jag klippte den plus 2an. Men vi kollar även på under då. Och ja, verkligen. Är ja, men, ungefär... Vi är ju rätt säkra på att Haaland inte spelar. Han var inte med i helgen mot Leicester, och varför skulle han forceras tillbaka i en betydelselös Champions League-match? Runt en 80 känns... på under 3,5 då får man nästan. Så att det känns ju popcorn. Ja, det känns jättebra. Det kanske är ännu bättre än plus 2 faktiskt. Men, ja, det känns popcorn, det tycker jag. Sista matchen för den här säsongen, den här hösten utav Champions League, det är alltså Milan mot Red Bull Salzburg. Milan som vi har kommit ganska rätt på i det här magasinet i år. De droppar ju massivt mot Salzburg borta. Och det stängde väl minus en halv dubbla. Eller lite under det till och med. Det här känns ju som två lag som ändå har ett pinnehåll upp till de bästa. Det känns som att Milan inte alls räckte till i dubbelmötet mot Chelsea. Nej, jag vet inte. Det här känns, jag tycker det känns lite lågt på Milan. Vad? Ja. Det kan nog vara så. Det är ju 1,50 plus. Fast vad har Unibet på raka? 1,53. Ja, jag tycker inte det är inget jag kastar mig över, det kan jag säga. Det är ju en must win för båda, och 1-1 i första mötet. Jag vet inte, jag tycker bara att det känns lite lågt här på Milan. Det är min spontana tanke. De stod i nu ska jag vara lite så här djävulens advokat och säga, de stod alltså i rak 2 på bortaplan i paus. Jag har nämnt ett par gånger det här magasinet till 2 gånger pengarna. Och det motsvarar ungefär -1 totalt sett. Så att, och nu är det -1 på hemmaplan då. Så att det behöver inte vara så att det är superlågt på Milan rent sådär teoretiskt. Sen är det ju lite en annan situation också möjligtvis med att ja, Salzburgarna har väl gjort det lite bättre än vad man har kanske förväntat sig. Nu så, hur var den där matchen mot Chelsea senast egentligen som Salzburgarna spelade? Jag minns i fan inte den matchen. Det är helt sjukt. Hur kan jag så inte göra matchen överhuvudtaget? Kanske inte gjorde det. Jo, nej. Vilken av matcherna var det du menar? Den sista matchen här. Så Chelsea vann nu senast? Ja. Slakt Chelsea. Det var den tidiga matchen, va? Det var ju helt överlägsna. Droppa på 11 och det var one way traffic Chelsea. Ja, just det. Precis. Och så var det 1-1 ändå, ja. Precis. Och sen var det helt... helt det gjorde de 2-1. Nu minns jag den matchen. Precis. Gjorde de 2-1, ja, exakt. Ja. Ja, precis. Ja. Och det var också sådär i paus minuserna. Alltså, precis. Nej, jag håller inte riktigt med dig. Jag tror att det kan vara Milans spel här faktiskt. Okay, jag tycker Milan är bra. Alltså, jag vet inte fan. Alltså, jag tycker de hade lite otur där mot jag ska inte säga att de hade otur borta mot Chelsea, för där var de klart sämre. Men de var ju otur absolut mot både borta matchen mot Salzburg tycker jag. De borde vunnit den matchen. Det var till slut av kryss. De hade otur hemma mot Chelsea när de var, ja, de öppnade väl bra, och sen så kom den här stökiga situationen där det var rött och straff och allt möjligt och bara matchen var slut liksom. Jag hade ju spelat Milan den matchen. Jag gillade verkligen Milan i den matchen. Och jag tror att utan att liksom klappa sig själv som en
någon slags Nostradamus, så tror jag att matchen hade spelats ut ganska jämnt om inte det röda kortet hade kommit liksom, och inte den situationen hade kommit, ska jag vilja säga. Så att, och Milan var ju faktiskt bättre första 20 eller fan det var innan den här kom liksom. Så att jag tror att det hade varit ett relativt bra spel. Så, nej, men jag tycker att de körde över Zagreb här. De hade 3.66 expected goals. Och nu torskar de ju senast här. De gjorde ingen bra match mot Torino. Men jag tror de kan bita i. Jag tror de kan bita i den här matchen och köra över Salzburg faktiskt. Jag gillar Milan här. Och klipper lite minus ett. Ja. Alternativt raka etta bara kanske. Kanske roligare. Ja, det får bli mitt spel. Ja. Är vi klara då? Ska vi summera lite vad vi hade då? Real Madrid Celtic, vi kollar lite på... Jag snackade lite över där. Du snackade Real Madrid, men det har gått ner så mycket så kanske inte riktigt lägen just nu. Nej, det är det absolut inte. Och övern var lite pressat, men kanske något... lite så här tv-pengskänsla på övern liksom. Kanske vi kan få in en Unibet-dubbel på lite mål i matchen. Så får man lite värde på det sättet och ha lite kul med. Vi ska även säga det, att det kommer komma upp trevliga Unibet-dubblar. Jag vet inte om de har kommit upp, men ska vi kolla det lite snabbt? Unibet-specialer. Du kan kolla det, så kan jag säga vad jag spelade. Jag fick ju impulsiv feeling under inspelning här för undern i Köpenhamn-Dortmund. Mm. Det kändes väldigt generöst med tre linor runt 1,80. Mm. Under tre där. Känns bara bättre och bättre. Den bara kom till mig, bara pang sa det. Pang sa det. Utan att jag hade rekat den eller läst igenom den innan. Det bara kändes jättebra med de här spelarna out och Köpenhamn har inte gjort mål. Det kan verkligen bli en avslagen historia det här. Och så gillar jag även undern och Sevilla där i City. Sevilla framförallt under 3.25 dubbla plus 2.85 spelades på Unibet också. Så att det får vara de två som sticker ut. Sen så är man väl lite sugen på övern i Maccabi Haifa Benfica. För smaka lite på den. Vi kör som vanligt där. Sitter den så hade vi spelat den till nästa vecka. Sitter den inte så står vi över. Exakt. Det är så vi brukar göra. Det är så vi jobbar. Oj, nu hoppar Benfica upp här till 1.70. Eller var inte den, eller har varit det i latin kanske? Nej, det är över världsmarknadspris. Så det är bara att spela. Ja, marginellt dock, men ändå. Precis, jag vet inte vad vi sa om den matchen, men det blev lite småsugen när det var att hoppa upp till högt odds. Nej, men Leipzig gillade jag. Jag gillade Leipzig ju. Men den är lite för svagt odds just nu på Unibet, men den var 1.66 när vi började spela in, så hoppade den ner. Kommer ni tillbaka till det, så kommer jag spela. Jag lirade nu ska vi se här. Sevilla plus 2 sa vi, va? Mm. Ordentligt. Och sen Milan också. Den kändes fin. Vad sa vi här om? Det gäller att liksom komma ihåg exakt vad man har sagt också. Nej, jag spelar ju de här spelen vi spelar in, så jag ser dem ganska enkelt. Ja, precis. Jag har ingenting att göra här som jag håller i all grafiken. Och det där misstaget jag gjorde igår, då spelade jag spela Pulsen. Precis. Pulsen-missen, det var skylla på grafiken. Ja, vissa spel spelar man ju innan inspelningen, men sen när vi snackar om det så kommer man på. Och sen lirar man, antingen lirar man under inspelningen eller så du gör, eller så försöker man komma på vad man jag får kolla på magasinet helt enkelt. Ja, jag kollar kapp sen. Ja, det heter. Kolla kapp magasinet. Ja. Nej, men kärlek till alla och missa inte streamen då. Just det, jag skulle säga med Unibet-dubblan. Jo, vi kommer komma upp med riktigt fina Unibet-dubblar på lite av det snacket vi hade i gårdagens magasin. Och det jag gjorde då, David, här, det var att jag tog med AM som är ett av alternativen. Istället för Porto så valde jag AM för det. För att Adam fick inte vara med för att vi gillade... Mm. Så att fint, lite fint att den har droppat. Fick han en lite ansikt här när han klev det här magasinet också. Ja, de är en helt jämna odds nu. Det var ju klar Porto-favorit där när vi spelade in igår. Så att det är nog rätt sida. Ja. Fint, gött, då säger vi så. Tack för idag. Och ses ikväll då, säger jag när vi spelar in nu på tisdag. Och ser den här på onsdagen får ni kolla lite facit från tisdagen. Så skratta åt oss när det har gått, om det har gått dåligt, eller hylla oss om det har gått bra. Mm. Gött, gött. Ha det fint. Tack, tack. Hej då. Hej, hej.